Ja, Janne, grattis till att börja med, och sen undrar jag ju, vad är det för känslor en sån här dag i kroppen? Det är häftigt såklart. Sen jag har ju vetat om det här ett litet tag, och vi har ju legat i samtal ganska länge, och det har känts bra hela tiden, så jag har väl anat att det skulle hamna här förr eller senare. Så att, men det är häftigt när det liksom är väldigt klart, och man kan liksom lägga det här lite åt sidan, för det har ju påverkat. Det har varit mycket i mitt huvud såklart de här veckorna kring det här, och nu vill jag fokusera till 100% på IFK Norrköping. Hur svårt har det varit att ta in att du ska leda Sveriges landslag i fotboll? Varje uppdrag jag har fått egentligen så har jag tyckt att det varit något stort. Jag är en väldigt jordnära och tråkig människa, kan man tycka, på det sättet. Jag jobbar så hårt jag kan, och sen så vad det blir av det får man se. Liksom. Jag går inte att fundera så mycket på nästa steg, och varje gång jag har fått en fråga från en nivå lite högre så har jag liksom tänkt sådär innan man funderar. Det var samma sak nu. För mig är det ett hedersuppdrag. Det finaste jobbet man kan ha i fotbollssverige. Och det är klart, när man får frågan så tänker man först jaha och sådär. Va? Och sen så när man har tänkt det några gånger så börjar man funderar på vad skulle det innebära och så vidare, och sen så är man ju där i huvudet på något sätt, och sen blir det efterhand så blir det en verklig tanke att nu är det som det är, va? Så att från första till nu så har det hänt lite grann i huvudet, men nu är jag väldigt klar i huvudet över hur jag ska hantera det, men framförallt då att jag inte ska hantera det alls egentligen från efter EM. Det är det jag klarast över nu. Berätta, det var ju lite smussel som du var inne på presskonferensen bakom den här förhandlingen, att ni inte ville att det skulle komma ut och sådär. Vad var det som hände? Nej, det är klart att det har varit ett önskemål framförallt, eller från oss alla, och jag har ju inte velat störa IFK. Så att, vi har träffats flera gånger, men nu ska vi träffas här förra torsdagen så körde vi halva vägen var jag och Håkan, så vi träffades Katrineholm, och då kan man ju liksom inte gå in och sätta sig på ett café eller en restaurang, för det, risken är uppenbar att någon känner igen den, utan då blev det parkeringen utanför Biltema i Katrineholm som blev mötesplatsen. Så jag hoppade in i Håkans framsäte där, och så satt vi och diskuterade och förhandlade, om man nu vill säga det så. Och sen i ösregnen, det tog ju sitt lilla tag, och sen rätt för det så kom en Securitas bil fram och stannade, och vi fick veva ner rutan, men då visade det sig att han skulle låsa parkeringen. Så att, och jag tyckte så kul var det inte att sitta med Håkan i bilen, så jag ville sitta där hela natten. Utan vi körde ut och då fick vi byta till Willys istället, och det gick precis lika bra det. Så satt vi på Willys parkeringen ett tag också. Du sa att du inte har pratat med Zlatan. Hur kommer du att hantera just den frågan? För det är ju den många undrar över såklart i Sverige. Just idag är det ju inte en fråga, utan det blir en fråga för mig efter EM. Hur ska du hantera den då? Ja, det vet jag då, det har jag ingen aning om idag. Utan det beror ju på vad Zlatan vill, vad som händer. Det är så många frågor, då blir det bara massa spekulationer. Jag har ingen glädje av spekulation, utan vi tar det när det kommer. Du, det här är ju ett av de jobben inom svensk idrott där det är störst press på dig då. Hur ska du hantera det? Genom att vara mig själv och genom att jobba hårt och göra mitt bästa, och då vet jag att jag har gjort vad jag kan. Sen kommer inte alla tycka om mig och tycka allting är bra för det, och det får man leva med i den här branschen och i alla branscher. Jag är jätteglad för att fotbollen är så stor och alla är så intresserade, och alla kommer och alla har uppfattningar. Jag har uppfattningar om fotboll, alla har uppfattningar om fotboll. Så att jag är glad att det är just fotboll jag håller på med. Jag är väldigt glad för det. Varför vill du ha en assisterande tränare istället för en players manager som det är nu? Jag har inte sagt att jag inte vill ha en players manager. Jag har absolut inte sagt det. Utan det jag har sagt att jag vill ha en assisterande tränare. Därför att jag har jobbat i den konstellationen själv i en väldigt massa år. Både som assisterande och som chefstränare. Och trivs väldigt bra. Att jag har ett nära samarbete och jobbat med många duktiga människor. Jag vill ha en som är väldigt nära mig som assisterande. Och där vi egentligen kommer dela på väldigt mycket av jobbet. Medan jag självklart är den som är ansvarig. Men så vill jag jobba. Jag är teammänniska. Jag är lagspelare.